Tja, och välkomna till mig, Stargamer. Idag handlar det med, är ni här och du heter? Ante. Yeah. Och idag ska vi spela lite Faction. Och Survey-pen kommer vara i chatten. Eller hur? Ja. Bra, ska vi gå ner fort? Och hur fan är chatten utan? Jag har tagit kit. Va? Kit? Ja, det finns kit. Jaha, vad bra. Nu har jag kit Iron Man. Hur fan fick du det? Jag kan inte göra det. Skriv så här, fast med KIT. Skriv så. What? Vadå? Skrev du ens något? Ja. Jaha, kit starter. Nej, kit Iron Man. Jaha. Så ja, nu fick oj. Nu kan vi släppa ut det där. Helvete vad mycket moppa fick. Ursäkta om du tycker att jag håller på lite med näsan, men det är en jävla allergi. Åh, jag har pollenallergi. Och så har jag varit nere i tvättstug och så har jag en dammallergi också. Fick du inget svar? Vad funderar du? Diamantsvar. Jag har diamantsvar, ja. Använd det. Okej, vänta. Okej, ja, okej, 1, 2, 3. Nej, vi måste skapa ett också. Ett tvärtom först. Skitrevist, gör det här borta. Okej. Oj, sorry. Ja, det kommer en. Okej, du tar det. Kom igen. Tack. Okej, nu sticker vi. Kom igen, fort. Nu sticker vi. Ja, oh, där. Okej. Yay. Men vad tycker du att namnet ska heta sen då? Jaha, Faction. Ja. Det är ju det vi vet ju inte. Swags. Oj. Åh, nu är det lite lag. Så jag ser lite grisar. Okej, ja. Här har vi mat så vi blir mätta. Ska vi vara under marken? Ja, det får du bestämma faktiskt. Jag vet inte om vi ska vara lite. Vad tycker du? Ja, under marken. Brukar vara bäst. Jag tycker att vi använder iron. Jag har ju alla på iron. Men jag tycker att vi använder irons för liksom till att döda djur och så. Och så använder vi det typ diamantsaker till att döda fiender och så. Ja. Tycker jag. Jag har inget ironsvar. Vad har du inget? Nej, jag har bara två diamantsvar. Wow, jag har ett ironsvar och ett diamantsvar. Det är en häst. Dörren. Du kan få läder från det. Ja. Två. Åh, oh, där har vi lite så. Lite öl. Men ska vi bo under jorden längre, tycker du? Ja, vi kör. Okej, gräv det. Men vänta. Här går det inte. Nope, får vi gå ännu längre. You can't destroy in a war zone. Oj, jag vill inte må. Åh, helvete vad snabbt man äter. Jag vet. Inte än. Det märker vi sen när det blir lite för stort. Ja, whatever. Men vad det för du vad det för du. Ska vi ta klippa tills vi har hittat ett ställe? Vad sa du? Ska vi klippa? Ja, det gör vi. Vi syns när vi har hittat ett ställe. Hej då! Tillbaka. Nu har vi hittat ett ställe som vi ska börja bygga på. Vi gick väldigt långt, eller hur? Ja. Väldigt långt bort. Så, ja. Men nu håller vi på och gräver.
arg över dig, tror jag. Ja, jag glömmer inte runt om. Oh, hej, ho! Vad gör jag? Vi kan ta fram en kvar den. Där! Oj, gick upp i level. Oj, vad roligt. Vi fick det här, tyvärr började vi med sånt här, men så är det ibland på en server som man går in på, man kan inte alltid börja med ingenting. Det är väl ändå tur det, väl? Ja, det är inte grann. Ja, jaha, vad bra, vi har inte så lång vart punch. Ja, sätt in den där, lägger in lite sånt, gillar lite sten. Förresten, vet du hur mycket kol man behöver för en stack, och någonting för man ska grilla alltihop? Jag bara lägger in allt. Nej, alltså med kolet menar du? Ja, nej det vet jag inte. 8 för en stack, 8 kol. 8? Ja, för en stack. Det är jättelite. Ja, jag vet. Så du behöver inte lägga typ in allt? Jag har inte 40 stycken. Ja, jag märkte det. Så, men det gör till väl att få lite kistor också. Mm. Så går vi in där i väggen, upp. Och så den, och den, så. Fast jag lägger dem där nere så får det vara så. Man vill vara lite. Jag lägger bara lite random så får vi se vart det lägger sen. Så. Jo. Och sen helt enkelt så får man gå upp och ta mat sen, för vi kan inte... Eller jo förresten, vi har inte hittat några seeds faktiskt. Har vi inte, så har vi synd det faktiskt. Förresten, lägg in dina saker så kanske liksom... Ja. Jag lägger in mat här. Ja? Jag lägger in lite mat. Okej, okay, gör det. Sådär och sådär. Så. Då har vi lägger den där. Okej, okay, det kommer bli kvärt. Jag tycker att vi lägger strength och potion. Healing också där vi gärna faktiskt gör. Fast jag lägger dem där. Där. Och där. Vi hittar det igen. Vad sa du? Vi hittar det igen. Åh, vi grillar liksom. Vet du? Oj. Får ta lite. Göra lite facklor får man göra. Jag ska göra lite så. Nej, de. Den kunde du få. Den ska du ta. Och den ska du ta. Det ligger där. Det tar vi och det tar vi. Och så gör vi en workbench som vi ska ha. Så får jag en workbench. Lägger vi blom. Badum. Badum. Så. Nu kvill du dörrar. Fast jag tycker att du ska dörra lite. Dörrar tycker jag. Ja. Vi köper dörrar. Jag ska ha lite dörrar. Ja, du ska ha dörrar eller? Ja. Okay. Det var bra att hitta det. Okej, jag har inte satt någon timer så jag vet inte hur långt det avsnittet blir, men det blir väl några avsnitt i alla fall. I alla fall, några avsnitt.
Basterklok var han också. Det Kan du fixa så, vad heter det? Kan du fixa så de dagarna stängs samtidigt? Det kan man göra. Jag ska testa lite sak. C-O-B-L-E-S-T-O-N-E. Så. Så nu har jag satt knappar. Ja. Smält sten och kobbelstone så lite smiley under. Och så där ska det lite som mat. Mat. Så och där ska jag blanda.
Vad heter du min element nu? 691. 6 9 9. Egentligen varför jag heter 699, det är faktiskt lite roligt. Ni kan inte se det, men det står där. Åh, för mitt namn, just precis som hans. Men det är, om man säger 6991, ta det baklänges. Ta 6991 baklänges. Vad blir det? 1996, och det är mitt födelsedatum. Jaha, det... Alltså, jag vänt på, bak och fram på mitt födelsedatum. Gör så på alla då i så fall. Eller hjälper inte det liksom bara att man claimar alltihop? Nej, men vi tar oss för säkerhets skull. Okej. Okay. Men den funkar, för det är ibland som den funkar. Ja, ja, såklart. Men vi är inte sitta för som du kan göra sen. Oops, nej. Så. Det här får bli slut på del 1, så fortsätter vi del 2. Hej då! Hej då!